så ska vi till Fridas resor. Ja, under en tid här i Nyhetsmorgon har vi sett korta avsnitt från Fridas fantastiska resor. Fotbollsresor som har tagit henne till märkliga, spännande och överraskande möten. Och Frida är med oss den här morgonen. Du ska få berätta själv, men jag vet att du har varit i allt ifrån Iran till Mexiko och Ryssland. Ikväll i TV4 så ser vi den första av 6 delar med Fridas resor i sin helhet. Välkommen! Tack snälla! Du har Tack. Också varit i Sundsvall. Jajamän! Jag rundade hela resan med att åka till Sundsvall. Varför, hur kommer det sig att du hamnade där? Ja, det är en kombo. Mest för att en av våra stora svenska stjärnor som ska göra det i Ryssland, Emil Forsberg, är därifrån. Ja, just det. Såklart. Men också för att det kändes som att man ville ha något riktigt supersvenskt prägel på det hela också, i kontrast till Argentina och Mexiko. Ja. Jag tycker det är helt genialiskt. Klart du ska till Sundsvall. Det var väldigt mysigt. Men du, om du ska försöka berätta om någon av de här resorna som gjorde liksom starkast intryck på dig. Framförallt så tror jag att det har varit kontrasterna mellan... Vi har varit liksom i Argentina, där fotbollen är allt. Fotboll är religion i Argentina. Ett VM-silver betyder ingenting. Nej. Det är ett guld, eller så kan man lika gärna strunta i det. Till att vara då i Panama, där man aldrig har varit i ett VM och där det inte finns en fotbollskultur. Alltså man håller inte på ett lag. Det är boxning, det är andra sporter. Och nu har liksom man kvalat helt galet till VM. Liksom. Till att då åka till Iran till exempel, där det pågår en fotbollsrevolution som betyder jättemycket för... Ska vi kolla på ett klipp? Vi har ett klipp från din resa när du besökte Iran. My sister really like Messi. Oh, your sister likes Messi. And but you like more Cristiano? Yes. Okay. میری بیشتر عسل و کره دوست داره. یعنی صبونه اصلیشونه. یه انرژی میده بهم. But that's good if he wants to be a football player, he has to eat a lot, no? زیاد میخوره ولی خب زیادم میدوه. زمین خاکی است روبروی خونه ما دیدید دیگه. اونجا روزی 3 ساعت اونجا راحت بازی میکنه با بچه من. هر ماشین رو نگاه کنید And how much are you looking forward to the World Cup? خیلی دوست داریم دیگه. یعنی از ته دل بازی. یعنی وقتی میشینیم بازی ها جام جهانی نگاه میکنیم، مخصوصا تیم خودمون ایران نگاه میکنیم، یعنی همه چیز رو از فراموش میکنیم. هر کار، همه چی فراموش میشه. فقط منتظریم که ببینیم مثلا اون تیم چیکار میکنه، تیم ایرانمون. بازی ها جام جهانی خیلی دوست داریم. دور هم جمع میشیم که بازی ها نگاه کنیم. اوکی. Ronaldo. Ja. Så knäckt att de tog med den tunneln han gjorde på mig där också. Jag fick redigera bort den så många. Du får bjussa på den. Nej, den får du bjuda på. Men det är spännande att se hur fotboll kan liksom skär tvärs igenom mängder av olika samhällen. Iran måste ju ha varit väldigt speciellt för dig. Man såg att du hade sjal på dig till exempel när du jobbade Jättespeciellt. Där. Jättespeciellt. Det var så tvådelat. För dels så är det att jag måste ha sjal. Det är lag på det. Det finns inget val på det. Men sen framförallt alltså, som kvinnlig fotbollsälskande sportjournalist så får alltså inte tjejer gå på herrfotboll. Så tjejerna i landet har aldrig sett herrlandslaget spela. Nej. Vilket ju är för mig jättelurigt att hantera. Och nu var det så, jag vet, det är svårt att bevisa det kanske, men de säger att jag var den första kvinna som till slut fick komma in på Irans landslagsträning. Och de stod ju liksom och fotade och filmade mig mer än själva träningen. Det var ju något historiskt. Liksom. Mm. Så att det är ju jättespeciellt. Samtidigt är det ett land där folk är så välkomnande och folk vill och de kvalar till sitt andra raka VM. Så att det händer ju jättemycket inom fotbollen. Ja, men jag tänkte på det. Vad betyder fotbollen för ett land som Iran? Ett sätt att komma ut liksom i världen och möta världen i något annat än politik. Mm. Det betyder, alltså, de har haft problem att hälften av alla länder vill inte möta dem. Men nu om de kan liksom för andra gången nu i rad visa upp sig. De har en portugisisk tränare i Carlos Queiroz som är en ikon. Mm. Som har blivit liksom, han har sina väskor packade och säger vad han tycker jämt och säger att passar det inte, då drar jag. Men folket älskar honom så han blir hela tiden tillbakadragen. Liksom. Och han har gjort jättemycket för fotbollen. Det är ett sätt, alltså, det händer så mycket i landet genom sporten just nu. Det blir ju liksom fotboll också politik i allra högsta grad. Verkligen. Och det är på båda sätt. De säger det så tidigt själva. Liksom. De har fel intryck av världen och världen av dem. Och här kan man kanske visa upp landet på ett annat sätt. Vilket har varit väldigt intressant att se. Mm. Vi nämnde tidigare också Panama, en speciell resa. Ja, det måste ha varit helt otroligt. Det är första gången de är med i VM. Ja,
Jag såg faktiskt en liten del av ditt reportage från Panama. Ah. Det var ju så roligt. Är, om man skulle se en film om hur de kvalade till VM så skulle man tycka att det var överdrivet. För det är en sista match där allt hände. Det är ett spökmål som inte var ett mål. Folk sprang in på plan. En tant sprang in på plan och låtsades svimma för att dra ut på tiden i slutminuterna. Och henne har vi också träffat. Och de tycker det är helt okej. Okay. Alltså, man själv är med så här svensk. Fast det är inte okej att ni... Jo, polisen sa, ligg kvar, ligg kvar. Och de liksom släckte ner... Det här är kommentatorerna. Man försöker som kommentator inte vara så partisk. De här håller på och coola, liksom. Nej, men han grät. Ja, men de och den grät andra och... som svor åt dig något så grovt när han skulle förklara hur stort det var. Och förklarade sen också att det hela landet tyckte att det var bra att han svor så. För det var ju så man kände. Mm. Men sen, och presidenten åker in mitt i natten och till palasset och signar något kontrakt på att alla ska få vara ledig dagen efter. Så det blir nationaldag dagen efter. Och grejen är i Panama att de har inte ens tänkt på många att de faktiskt ska spela fotboll. Utan de vill höra sitt lands nationalsång i ett VM. Och det är de då kommer de och liksom, då är de klara, då kan de lägga sig ner och dö. Liksom. Det är så stort för dem. Det är den stoltheten de måste känna, bara stå där. Ja. Men till skillnad från Argentina som du själv sa. Där liksom, jag var i Buenos Aires när de förlorade i en VM-final. Det är inte kul. Alltså, nej. Jag var rädd när jag skulle hem genom stan där. Ja, men hela landet stannar. Alltså, det, ingenting händer ju. Och, de fick alltså ett VM-silver. Man bara, nej, det får man inte. Det är ett straff. Men liksom, och det är just det att man tittar också på hur mycket det betyder för folk i olika länder. Men i vissa länder som Argentina, där är ju det att man tänker så här, vi måste prata med lite tjejer också, även om det är ett här VM. Men det så behöver man inte ens tänka, för alla tittar på fotboll. Ja. Alla bryr sig om fotboll. Där, vi träffar liksom tanter som i motsvarande favelor, om man så säger, som går på varenda hemmamatch. Det kan vara division 3, division 4 lag. Varje hemmamatch. Sen bandar de det också, för de måste kunna analysera det tillsammans. Så 80-åriga tanter liksom. Det man är fotbollskärlek. Kan vi inte göra så här att vi avslutar med att lyssna på en liten argentinsk pojke som du träffade på en av dina resor. Ja. Och påminner om att 19.30 TV4 idag, första delen, andra delen på torsdag. Mm. Tack Frida. Tack snälla. Nu lyssnar vi på pojken. Tack. Beso, Platense. Dale beso. Ahí está, muy bien.